Jag redan börjat filma nu, nu måste du avsluta det här. Jag vill ha en pappa, okej? Okay? Ja, okej. Mark. Axel. Axel. Han har ingen mobil i handen. Han har ingen mobil. Jag bryr mig om. Nej, jag ringer honom från mat. Vem kör min moppe? Vem vill? Fick du honom?